SVT tillsammans med TT har precis nu på morgonen kommit med ett stort bankavslöjande, ett internationellt bankavslöjande. Ja, jag försöker läsa på vad det handlar om. Ja, bank och bank, det var ett gäng i London, kritstrecksgrabbar som i krisen 2008 blev utan jobb. Men det var smarta typer som kom på en modell att svindla egentligen länder från skattepengar. Och de gjorde en affärsidé och så funderade vilka länder kan det här funka i? Sverige? Nej. Så därför hoppar de över Sverige. Mm-hmm. Tyskland? Nej. Schweiz? Nej, inte längre. Spanien? Ja, Italien. Så har de då pinpointat länder där de tror det funkar. Och så har de någon modell att de precis för skatteutdelning för olika aktier, eller för aktieutdelning, så går de in och köper och säljer. Jättesnabbt. Då är det ganska diffust i vilket läge man har ägt. Har man ägt vid utdelning eller inte? I vissa fall har de krävt tillbaka skatt som inte har betalts in. Och i vissa lägen så har de låtit bli att betala skatt för utdelning. Tror jag. Det här kom precis nu. Jag har inte hunnit sätta in till 100%. Men det verkar handla om minst 70 miljarder kronor som är bortsvindlat. Man ska inte bara skylla på bankerna. Det här är ju en gangstermetod, ja. Fast i kritstreckrandigt. Och man får hoppas att det inte drabbar småsparare som blir av med alldeles för mycket pengar.